Jag jobbar som tjänsteutvecklare och produktägare på SOS Alarm. Det innebär att jag jobbar med att utveckla nya tjänster och vidareutveckla tjänster som vi redan har. För att lyckas i rollen som produktägare och tjänsteutvecklare så tycker jag att det är otroligt viktigt att vara lyhörd. Både att vara lyhörd för mina kollegor och organisationens behov, men framförallt också för kundens och marknadens behov. Det jag uppskattade mest när jag började här, det var den öppenheten jag kände och att jag från dag ett kände mig inkluderad också med en i gänget. I mitt arbetsliv har jag alltid strävat efter att få jobba med något som jag tycker i alla fall har ett lite större syfte. Och det får jag verkligen göra här på SOS Alarm. Om du drivs av att lösa komplexa problem tillsammans med härliga kollegor och samtidigt vill känna att du gör skillnad på riktigt, då är SOS Alarm platsen för dig.